Hallå YouTube, det här är Rasmus. Jag har gjort en egen liten skyblock. Oh! What the fuck? Hallå YouTube, det här är Rasmus. Och jag har gjort en egen liten skyblock som jag tänkte köra, men... Ja, då kör vi väl då. Sorry för om det laggar. Hallå YouTube, det här är Rasmus J och idag kör jag en egen skyblock som ni ser, men börjar vi. Vad fan, lava hinken? Hallå YouTube, det här är Rasmus J. Idag så kör jag skyblock, en egen map som jag har gjort, och man får ett träd så får man plantera själv. Här så... What? You mad bro? Tack för att ni kollade på det här. Gilla videon. Subscriba. Och dela med folk. Hoppas att ni hade det bra. Hej då.